Fick du med min, eller vad säger jag, min och Frida? Har man någon muppigare fisk? Jag måste att när den går emot någonting så åker den baklänges. Den är så smart, titta på den. Har du min mobil eller har du? Nej! Jag hade den här. Men den är... Jag har inte.